getting in the way. Ja, bara som svänger. Ska vi gå förbi Pooh och den vägen eller ska vi... Ja, då slipper vi gå upp där. Ja, vi skiter i hundkullen. Det där lät som 100 miles away from home. Välvårdad tycker jag. Hello. Cute. De gillar att hoppa dem också. Norway. Men vänta, har de inte lagt på en nolla för mycket? 10,000 kilometers är det väl inte? Jo, 9,000 mil. Ja, det kanske inte stämmer. 10,000 meter. Men gud vad fina tavlor de hade här då. Den där ska man kunna ha hemma på väggen. Vi kollar när vi kommer tillbaka.